Wow. Gerzic, imorgon är det derby. Hur känner du för det? Det ska bli roligt faktiskt. Jag har märkt så länge jag varit här att det är lite rivalitet mellan klubbarna här. Så det ska bli jätteroligt. Det med att spela i Gais, vad tror du om det egentligen? Kommer du ihåg vad Stille sa i Turkiet? Nej, vad sa han för något? Jag kommer faktiskt inte ihåg. Men han är inte så förtjust i Gais, det vet jag i alla fall. Vem är det? Du, hur känner du för egen del imorgon? Känner du att du är 100% nu? För du sa ju typ 70 eller något till mig någon gång. Ja, nej, jag börjar faktiskt komma mer och mer. Det känns så i alla fall. Så att, nej, det har gått bra på träningen nu på senare tid och jag känner mig piggare och piggare. Så det ska bli roligt om jag får spela imorgon. Kan du inte göra ett mål imorgon då? Var det inte kul? Jo, det vore faktiskt jävligt roligt. Så imorgon gör jag ett ställe. Du, jag ska dra två roliga skämt här. No, okay. Vet du hur många göteborgare det bor i Berlin? Nej. Görmänny. Vet du hur många det bor i Stockholm då? Nej. En dryg miljon. Det var bra. Ja, de var faktiskt bra. Det var faktiskt en av de andra som... De var de bättre. Ja, det var faktiskt en av killarna som drog dem för mig förr. Okej. Okay. Var det sällan då eller? Nej, kuken. Jo, men jag sa inte vem var det, va? Sa jag vem var det? Nej, jag sa inte. Det sa du visst.